Det första jag såg var deras bländande leenden. Ju mer jag såg dem le, desto mer ville jag ha egna starka tänder. Så jag drack massor av mjölk för att få massor av kalcium. Och så en dag fanns den där. En ny Colgate med fluor och kalcium. En unik kombination som hjälper till att hålla tänderna starka och fria från karies. Nya Colgate karieskontroll med fluor och kalcium. Colgate, världens största leende. Det märks att en liten skvätt räcker. Det är tydligt att det är koncentrerat. Det syns att det verkligen blir rent. Det är klart att det är nytt. Nya Sunlight handdisk, rent och klart, finns hos din handlare nu. Hur effektivt ett tvättmedel är ser du på fläckarna. Vissa försvinner, andra inte. Men man kan inte begära allt, tycker 69% av konsumenterna. Vi har lyssnat på er och skapade vårt mest avancerade tvättmedel någonsin, Via Micro Plus. Via Micro Plus är effektivt riktad mot fläckar. Varje ingrediens är inriktad på att hitta just sin speciella typ av fläck och ta bort den. Via Micro Plus är verkligt effektiv. Kaffe, frukt, fett, inga problem. Inget annat behövs. Det är perfekt. Fläckarna är borta. Precis som mina tvivel. Du kan begära allt av Via Micro Plus. Effektivt riktad mot fläckar. Ja, Gunde Svan, fångarna på fortet. Katarina Alinder, presentatör. Jag heter Malou von Sivers. Och jag, Bengt Magnusson. God morgon. God dag, jag heter Magnus Herrenstam och är programledare för Jeopardy. Ja, det här är flodhästen i barnprogrammen. Adam Alsing, Casanova. Hans Crispin, gladiatorerna. René Nyberg, tur i kärlek. Lasse Bengtsson, 10 nyheterna. Hej, Annika Jankell, direkt från Berns. Och hej här också, Janne Skärman, Kalla fakta. Åsa Åsenlund, presentation och väder. Och för Larsson, dolda kameran. Steff Törnqvist, Johan Norberg, Steff Törnqvist, hej. Hej. Hej, jag är Hans Wiklund, premiär. Och jag är Desvalin, Sverige topp 20. Kom igen! Hej!